På Socialdemokraternas valvaka i Lund följer man med spänning siffrorna ifrån röstningen. Det ser ut att bli maktskifte, men ännu har inte de rödgröna en säker majoritet. Anders Almgren, hur ser du på resultatet? Nej, det stämmer precis det du säger. Det är stora framgångar för oss och den borgerliga alliansen har backat rejält. Vi tillsammans med Feministiskt initiativ nu över 10% heter större än den borgerliga alliansen. Men det fattas ytterligare 1,5% för egen majoritet just i detta läge. Så vad händer nu? Onsdagsrösterna ska räknas. Den sista mandatfördelningen ska göras. Den matematiken kan alltid spela oss ett spratt. Men det ser ljust ut nu. Och det här är ett resultat som betyder att vi socialdemokrater kommer att ta ansvar och se till att skapa en majoritet som kan styra Lund. Det ser ut som du flyttar in i kommunalrådsrummet. Vad blir det första du gör? Ja, vi har ju gett tydliga besked innan att det finns en del frågor vi måste ta itu med direkt. En viktig fråga är ju vår kunskapskommission som vi ska tillsätta tillsammans med lärare och föräldrar och forskare för hur vi ska investera i Lunds skolor. Vi har ju presenterat att vi har pengarna och idéerna, men vi ska se till så vi har proffsen hjälper oss att varenda krona hamnar rätt. Sen ska vi se till att få fram ett lyft för centrum. Ta tag i det arbetet nu direkt. Men över allt detta kommer också sväva det att en ny majoritet ska ta fram en ny budget som ska fastställas i fullmäktige i november. Hur skulle du vilja beskriva stämningen här ikväll? Den är positiv. Vi hade nog gått helt genom taket för den där sista procenten som fortfarande fattas. Men det är en väldigt positiv stämning och vi konstaterar att vi gjort en väldigt, väldigt bra valrörelse. Vi har aldrig haft så många aktiva ute. Vi har aldrig träffat så många lundabor. Vi har aldrig haft så många bra samtal som den här valrörelsen. Så det är stora framgångar. Tack så mycket.